är inte Hanna som svarar, det är ju Lena som svarar när det ringer till Hanna. Och Hanna har ju ingen egen mobiltelefon. Nej. Vet du vem det ser vem det där är då? Det var Camilla. Nej. Jo. Nej, det är Camilla, ser du inte det? Ja. Ska vi se om jag kanske har något kort på Fanny också. Ska titta här. Här tror jag, här tror jag Fanny. Nej. Jo, fast det var ett dåligt kort. Ja. Ser du inte att det är Fanny? Vad är det då? Det är Benny. Det är Benny. Det är hennes granne. Och där är Camilla. Ursäkta. Och där är också Camilla. Det är något konstigt. Det är något konstigt. Va? Det var bara det. Min krycka. Ja. Det var bara det som var framme. De är lägre de än dina. Slut. Nu stängt. Nu stängt idag. Här? Ja, de är på väg alltså. Det är en bil som stannar. Eller mot oss så kommer en bil. Men de vill inte åka nu med oss.